Hej, jag heter Marina Fredriksson, ordförande för Tarm-, Uro- och Stomiföreningen i Stockholm. Jag vill önska er allihopa hjärtligt välkommen till vårt seminarium Tarmcancer på liv och död. Och då tar jag vid och jag heter Göran Hägglund och jag ska leda det här seminariet som handlar om ett ämne som kanske inte ständigt diskuteras på gator och torg men som är väldigt, väldigt viktigt för många och vi vet inte för vem det är väldigt viktigt imorgon. Tjock- och ändtarmscancer är den tredje vanligaste cancerformen i Sverige. Screening, alltså undersökningar av större grupper, är en metod för att tidigt upptäcka cancer som annars kanske riskerar att utvecklas åt fel håll. Du som ser det här samtalet har en möjlighet att spela in frågor. Du gör det i så fall genom att gå till sajten som heter menti.com, använder en kod som syns överst i rutan och skriver in din fråga i chattfunktionen. Jag kommer att presentera de personer som finns här i panelen som helhet. Men vi kommer först att få en inledning av Marika Sventelius som är nationell samordningssjuksköterska för screening för tidig upptäckt av tjock- och ändtarmscancer vid enheten för cancerprevention och screening vid RCC Stockholm-Gotland. Hon berättar om det pågående arbetet med cancerscreening. Därefter så kommer jag att introducera de övriga personer som är beredda att diskutera ämnet. Varsågod, Marika. Tack så mycket och tack för att vi fick komma hit idag, jag och Lena. Screening, det är ju egentligen sållning. Man sållar en avgränsad befolkning för att finna ett osynligt symptom som skulle kunna vara ett tecken på allvarlig sjukdom. Och hittar man det här osynliga symptomet tidigt så förändrar man prognosen. Det blir betydligt lättare att bota sjukdomen. Man kan också på det här sättet hitta förstadier och då förhindra att sjukdomen uppstår. Och det är det vi jobbar med, vi som arbetar med tjock- och ändtarmscancer-screening. Som hittills har funnits enbart i Region Stockholm-Gotland. Och vi startade 2008 och håller fortfarande på. Och det här med att det startade i Stockholm-Gotland 2008, om jag räknar rätt så är det 13 år som det har pågått då. Stämmer. Varför är man fortfarande ensam om detta? Det är en väldigt bra fråga. Vi hade ju Sven Törnberg som var en erkänd sakkunnig person i screening och han vill ju driva det här och starta screeningprogrammet och därför startade vi tidigt i Stockholm-Gotland. Men i Sverige var man lite sen. Socialstyrelsen var på bollen och rekommenderade screening först 2014. Och dessförinnan så ansåg man ju att den här typen av screeningprogram var en forskningsfråga. Ja. Och jag är inte ute efter att ställa er till svars. För ni gör vad vi tror kanske skulle vara bra om fler gjorde. Utan mer det här med... Har det gjorts utvärderingar? Har det visat sig att det här är en klok satsning att göra? Och varför i så fall får inte det här fäste hos fler? Och det antar jag att ni inte kan svara på den senare frågan, men de första. Har det utvärderats? Vet man om det är lyckat eller bra? Ja, jag kan svara på det. Ett screeningprogram kan man inte utvärdera effekten av på en gång, utan det måste gå många, många, många år. I Finland så utvärderade man screeningprogrammet innan det var... rimligt att göra det och då hade man ingen, såg man ingen effekt på dödligheten. Och därför fick man avsluta screeningprogrammet och de har nu startat om. Därför så finns det surrogatmått som man mäter regelbundet. Och uppnår man de måtten och utöver det, då börjar det för att man bör ha en effekt på dödligheten i sjukdomen. Och det är det som vi kontrollerar, i alla fall halvårsvis har vi gjort i vårt screeningprogram i vår region. Och det här finns också med nu i vad Socialstyrelsen har i sina kvalitetsindikatorer. Just det. Bra. Jag ska presentera övriga. Det vore oartigt att fortsätta längre så här. Närmast mig står ju Marina Fredriksson som är ordförande för ILCO Stockholm.
redan presenterat sig själv. Vi har sen Charlotte Bygdemo som är förbundsordförande för ILCO, Tarm, Uro och Stobinförbundet. Vi har Marika som vi redan har träffat då, och sen Lena Scharp som är verksamhetschef vid RCC Stockholm Gotland. Välkomna allesammans. Ni är alla väldigt kunniga på ett ämne som jag tror att få drar sig för att resonera. Och det här möter ju ni ständigt, gissar jag, att det här är inte någonting som man gärna resonerar om. Men inte desto mindre så är det otroligt betydelsefullt förstås. Om vi ska ta det här begreppet med screening en gång till. Det vanligaste sättet vi känner screening på är väl bröstcancer för kvinnor. Alltså mammografin. Och då är mammografi lämplig för den sjukdomen. Så beroende på vad det är för sjukdom man screenar för så måste man välja metod. Och vilken metod man väljer, det är evidensbaserat och forskat på. Så man vet att man har en lämplig metod. Just det. Mm. Och det diskuteras då när det gäller olika sjukdomar eller diagnoser då om man ska gå vidare. Och då gäller att inte börja för tidigt utan att man både vet att man har effektiva metoder att screena och för andra kapacitet att ta hand om fynden i de här, när man har screenat, föreställer jag mig i alla fall. Ja. Och då har man, idag är det då bara en bråkdel av Sveriges befolkning som slarvigt uttryckt då, utsätts för detta. Ja, precis. Och äntligen då 2021 fick vi starta och hjälpa andra regioner att starta screeningprogrammet. Aha. Och nu i september i år 2022 kommer alla regioner i hela Sverige ha startat sin implementering av det här screeningprogrammet. Aha. Så i år startar vi 2 regioner per månad och i september är det de 5 sista regionerna som startar. Sen är hela Sverige igång faktiskt. Aha. Och det här är unikt nu att vi har ett screeningprogram som samordnas på samma sätt i hela Sverige. Och det gör vi då från Stockholm Gotland. Mm. Och vågar man ha någon uppfattning om vilka effekterna ska bli av detta? Ja, absolut. Vi tänker oss att det ska ha en god effekt på död i tjock- och ändtarmscancer. Det är ju alltid målet med screeningprogrammet. Ja. Och själva poängen är då tidig upptäckt för att kunna åtgärda det. Ja, tidig upptäckt, ja precis. Ja. Mm. Där ingreppen blir så små som möjligt och så vidare. Jättebra. Och det är ju så att screening ska man göra när man mår bra. Det här är ju väldigt viktigt. Ja. När man mår bra och man får det regelbundet hemskickat. Till mammografi får man ju en kallelse till undersökningen. Här får man ett brev hem. Det ser ut så här, brevet. Och det innehåller en provtagningstub. Ett personligt brev. Provtagningsinformation. Och sen är det också ett extra emballage och ett svarspostkuvert till laboratoriet. Det är förfrankerat så det är gratis att skicka in provet. Och sen är det själva provtagningstuben som man gör provet med. Och det är etiketterat med personens personnummer och ett remissidentitetsnummer. Och det finns plats att man ska skriva datum, månad och år för den dagen man gör provet. Och det är ett avföringsprov det här? Det här är ett avföringsprov för att man ska hitta osynligt blod i avföringen. Och i Stockholm Gotland fungerar det på det här sättet och det kommer också göra i övriga Sverige framöver att man får sitt utskick. Är man född ett jämnt år så får man det jämna år. Är man född ett ojämnt år så får man det ojämna år. Och det sänds ut ungefär i den månaden man har sin födelsedag. Och man erbjuds den här provtagningen alltså vartannat år. Och det kommer att pågå när det är fullt utbyggt i åldrarna 60 till och med 74 år. Vad, har vi lärt oss någonting om svarsfrekvensen på det här? Alltså i vilken utsträckning skickar människor in detta? Vi har en jättebra svarsfrekvens i region Stockholm-Gotland. Den ligger faktiskt på 70%. Mm. Och internationellt sett så är det en mycket hög siffra. Man har utvärderat både 2015, det finns en artikel av Klabunde et al. Där vi låg på andra plats internationellt sett. Då efter Finland som sen fick sluta sitt screeningprogram. Och sen så 2017 så låg vi också i topp. Och angående det här med surrogatmått kan jag ju då nämna att för att kunna ha effekt av screeningprogrammet så behöver man ha ett deltagarantal på 45% eller över. Rekommenderat eller önskansvärt är ju 65% eller över. Och vi har nu då 70% eller 70-71 har det varit de senaste åren. Så vi har ett gott deltagande, men vi är inte nöjda med det. Vi vill göra mer för att fler ska delta. Men man kommer inte kunna komma upp i 100% eftersom det finns alltid personer som inte kan delta eller bör delta. För man kanske redan gör regelbundna koloskopiundersökningar
hos sjukvården för att man kanske har en inflammatorisk tarmsjukdom eller att man har polyper som kontrolleras eller att man har en ärftlighet som är upptäckt och man behöver gå på regelbundna koloskopikontroller. De personerna behöver inte delta. Nej. Lena, varsågod. Nej, men det här är ju det första screeningprogrammet i Sverige som vi inför nationellt. Och det har ju massor med fördelar, för vi gör det på samma sätt över hela landet. Alltså det här klassiska med de här 21 regionerna som alltid ska göra allting olika. Men här gör vi det på samma sätt. Vi matar in uppgifter i samma register och vi kan följa upp det på ett helt världsunikt sätt, skulle jag säga. Så det är ju väldigt värdefullt. Man kan ju tycka att det tar lång tid, men det här, man får också komma ihåg att det här är friska individer, det är inte sjuka patienter, utan det här är allmänheten. Så att man måste vara väldigt säker på att man gör exakt rätt och att man följer upp det här på bästa sätt. Och jag skulle säga att Sverige har ju bland de bästa screeningprogrammen i världen. Gratis, till för alla, det är väldigt tillgängligt och så vidare. Och självklart har vi hög svarsfrekvens, eller deltagande, men vi skulle behöva nå en mycket högre. Vi ligger på... Det högsta är väl, alltså runt 80 är väl det allra högsta. Vi borde ju nå mycket högre i samtliga screeningprogrammen. Men även de program som har funnits väldigt länge, jag tänker på mammografi och så vidare, så är det ju så att det finns en del i övrigt att önska när det gäller... Stockholm ligger runt 70-71%. Ja. Så att det här är väl, tycker jag, låter imponerande. Mm. Och nu sa ni att alla regioner har startat. Tror ni att man, vet man det när regionerna kommer att vara i full sving, så att säga? Ja, då, det vet vi. Ja. I och med att vi organiserar det hela så måste vi ju då kunna bygga upp vårt IT-stöd för att kunna organisera och skicka ut utskick och så vidare. Hela Sverige kommer att vara full inkluderat hela populationen. De flesta 2020, några redan 2024, de flesta 2025 och några 2026. Så 2026 kommer hela Sverige kunna erbjuda den tänkta populationen som Socialstyrelsen rekommenderar. Ja. Och då kan man tycka så här, ja men det är ju 2022, är inte det lång tid? Mm. Men då vill jag också att man tittar i backspegeln när Stockholm-Gotland började. Vi startade screeningen 2008 och då hade vi det politiska beslutet på att omfatta åldrarna 60 till och med 69 år. Och det tog oss till 2014 innan vi hade kunnat implementera. Så det tar alltså tid, för det är inte etiskt riktigt att skicka ut ett prov om man sedan inte kan undersöka och ta hand om resterna. Så att det är därför det måste ta sin tid så att det blir så bra som det bara går. Om när alla gör det, alltså även i Norrbotten och Skåne, kommer deras prov att skickas till, i det fallet då, kanske Malmö, Lund och Luleå, eller kommer de skickas till Stockholm också? Vi har ett sjukhus. Ja. Och det finns ju också syften och fördelar med att ha ett sjukhus. Det är Karolinska universitetssjukhuset i Solna som vi redan samarbetar med. Och alla proverna går dit. Det handlar också sen om kvalitetsutvärdering. Och det är enklare att utvärdera kvaliteten om man har ett laboratorium. Fantastiskt. Hur tänker Ilko om detta? Och jag ställer bara en öppen fråga. Hur låter det här i era öron? Alltså det låter ju väldigt bra, men jag har ju inte samma uppfattning om det tidsspann som det är. Enligt RCC så räknar man med att vissa är färdiga 2027 och andra har inte satt någon sluttid. Så att jag är ju rädd för att det kommer att ta längre tid. Men det är väldigt positivt att screeningen kom igång. Mm. Det vore orättvist annars. Ja. Jag kan svara på den frågan eller bemöta den frågan. Ja. Och det är ju så att eftersom vi jobbar med det här och implementeringen så är varje region tvungna att meddela sin implementeringstakt till oss. Och den har vi så sagt fått in nu under det här året. Så nu vet vi exakt det här året. Och sen skriver de avtal med oss och de har rätt att ändra sig 6 månader före. Så att det här är vad de vill ha idag. Så det står vi för 24-27. Sen kan ju regioner ändra sig, så att visst, det kan hända saker. Men det är det de har sagt och önskat idag. Bara de mäktar med ut i regionerna i Sverige. Ja. Hur viktigt är det här, tror ni, för era medlemmar? Alltså att vi tidigt upptäckt. Alltså, kan man tänka sig något mer effektivt medel än det som vi pratar om här nu? Alltså, tidigt upptäckt är ju jätteviktigt. Ja. Dröjde länge så dör ju faktiskt människor. Och det är klart, om man tittar i backspegeln så sen
min egen erfarenhet av kolorektal cancer 2005 så har det ju hänt massor med saker. Det finns ett nationellt vårdprogram och det finns ett särskilt vårdförlopp. Så att det är klart att saker och ting går ju framåt. Mm. Men det här med screeningen har ju dragit ut på tiden. Och vi är ju otåliga som patientorganisation. Det är ju självklart. Självklart, det ska ni ju vara. Det tycker och jag också. Vi jobbar på för att det ska gå så fort som möjligt och bli så bra som möjligt. Ja. Det finns ju annat som pågår också. Annat sätt att hitta kolorektal cancer, tjock- och ändtarmscancer tidigt. Det pågår till exempel forskning om med såna här digitala beslutsstöd. Hur man hittar personer med kanske lite vaga symptom som man kanske inte direkt kan säga är en misstänkt cancer i primärvården. Så det håller vi också på med. Mm. Men allt som är forskning tar ju tid. Det ska analyseras och skrivas ihop och publiceras och utvärderas. Men det pågår viktig forskning för den här stora, som du nämnde Göran, den här stora patientgruppen. Det är en av våra största cancerformer. Ja. Jag vill också tillägga där att screening är ju inte det enda sättet att hitta tjock- och ändtarmscancer på. Nej. Utan det ska man göra när man mår som vanligt, för det är ett osynligt symptom vi letar efter. Ja. Det är frivilligt att delta i screening, det har vi inte sagt heller, men då säger vi det nu. Utan har man symptom, då är det väldigt viktigt att man går till sin vårdcentral. Mm. För då behöver man göra betydligt mer än kanske bara det här enda avföringsprovet vi gör i screeningprogrammet. Det är till för friska personer som känner sig friska, för att hitta sjukdom när man känner sig frisk. Ja. Så har man symptom, som till exempel att man själv ser blod i avföringen, att man har ändrade avföringsvanor som håller i sig utan man har ändrat livsföring, har slem i avföringen, man är trött, ont i magen, viktnedgång, då ska man absolut gå till doktorn. Och det är viktigt att man gör det även om man har fått besked om att man har ett normalt prov från screening, att man inte hade blod. För det finns tyvärr tumörer som inte blöder precis hela tiden. Så det står också då i provsvaret som skickas ut från screeningprogrammet. Har man symptom ska man ändå söka vårdcentralen, för då behöver man medicinsk bedömning av en läkare. Så det är viktigt att komma ihåg det. Så att det händer ju inte så sällan att befolkningen ringer till oss och vill beställa ett prov för att de inte känner sig bra. Då får vi föra ett resonemang kring det här så att de förstår att har man ett symptom, då räcker inte det här, utan då måste man faktiskt träffa en läkare. Ja. Hur stor är tillförlitligheten när man undersöker de här proven som har skickats in? Det är ett väldigt bra prov. Jag kan inte ge mig in på siffror kring sensitivitet och specificitet. Det är svåra ord också. Ja, det låter ju som en prövning. Men det här är det bästa provet. Evidensen är, vi hade ju när vi startade screeningprogrammet så hade man en annan typ av test, ett Gaillac-test, Hemokult, det namnet kanske många känner till. Där var det labbassen som bedömde en blåfärgning på de här korten när de analyserade. Här får man ett specifikt värde på mängden blod i provet. Så att det här är det testet som har bäst prestanda och som är upphandlat i Region Stockholm-Gotland. Och vi vill ha det bästa, vi hade särskilda krav. Så det är en specifik kravställan på det här. Och det här behöver man bara göra ett prov. Förut fick man ta tre prover, eller hur? Med ja, gamla det stämmer. Plus det som är bra med det här provet också, att man slipper kostregimen. Mm. Man kan leva precis som vanligt. Mm. Man kan äta blodet, kött och så vidare. För det reagerar enbart på humant blod från tarmarna, alltså nedanför ventrikeln, alltså magsäcken. Fantastiskt. Ja, det är ju fantastiska framsteg. Ja, förstås. Eller hur? Absolut. Ja, men det är det. Jag måste få ställa en fråga. Ja, då, absolut. När man upptäcker blod i sin egen avföring och går på vårdcentralen, då får man alltså ett annat sorts test? Nej, då kan man få precis samma test. Det var en bra fråga. Ja. För många tror att det här är ett väldigt specifikt, konstigt test som vi har bara i screening, och det är det inte. Utan går man till vårdcentralen kan man göra precis samma test. Men då får man göra tre stycken istället för att man har ett symptom. Sen kan det vara ett annat märke på provet eller någonting sånt, men det brukar vara ett sånt här immunologiskt test för att upptäcka blodavföringen. Det är riktigt. Mm. Ja, varsågod. Oj, förlåt. Ett inspel. Annika Sjövall, kolorektal kirurg på Karolinska. Ser man blod i avföringen så ska man inte ta ett prov för blod i avföringen. Då ska man genomgå en koloskopi eller en rektoskopi. Då ska man undersöka, för att det är mikroskopiskt blod i avföringen man hittar med provet. Har man synligt blod i avföringen, då är ju saken klar. Då ska man söka vård. Ja. Då måste man undersöka. Och det här är viktigt det du säger, Annika. För tyvärr så träffar jag också i samtal med personer på våran telefontid. Att de har varit på vårdcentralen och fått höra att de bara har
blödande hemorrojder, men man har inte undersökt vidare. För man kan faktiskt både ha blödande hemorrojder och man kan ha en tumör högre upp. Och man kan inte bara gå på färgen på blodet heller, utan det kan vara en ändtarmstumör som sitter ganska långt ner och som blöder färskt blod. Så det ska göras koloskopi. Tack, vad bra att du sa det. Mm. Utmärkt, tusen tack för det. Har vi då kapacitet att ta hand om resultaten som följer av den här screeningen? Ja. Ja, och det har vi ju skrivit överenskommelse med alla regioner att man ska ha de resurserna för att göra koloskopier och uppföljande. Så att vi utbildar ju också, Marika och hennes gäng utbildar ju personal i koloskopiundersökningar och annat också. Så att det är en jätteviktig del. Yeah. Om man gör ett prov och får ett positivt resultat så måste man ju få en uppföljning som inom rimlig tid och så vidare. Så det är ju också det som kanske inte syns direkt till den som blir inbjuden. Men så är det ju, att alla regionerna samverkar där också. Så det är ju därför också att regionen rättar munnen efter matsäcken i sin implementeringstakt som de har önskat. Så de har väl kommit fram, det är det, om man kommer fram till det vi vet idag. Mm. Det är ju det så de tänker att de ska kunna göra. Sen så den nationella arbetsgruppen som finns för kolorektal cancerscreening med en representant från varje utav de fem sjukvårdsregionerna, och i Stockholm är vi två, för där är jag med också förutom vår verksamhetsutvecklare och läkare, jobbar också för att ökad utbildning och styra upp det här med utbildning och utvecklingskunskap hos de som redan är endoskopister. För att göra en screeningkoloskopi så måste du vara en extra duktig skopist. Och i Region Stockholm-Gotland har vi hela tiden sen start haft en överenskommelse med enheten att man ska ha gjort tillräckligt många skopier och så vidare, så att man ska ha vissa kvalitetskrav. Och det är också på gång ett nationellt vårdprogram som vi skriver nu och som är på väg ut. Det har varit ute på remiss. Så vi ska se nu här i dagarna vad vi har fått in, och sen kanske det förhoppningsvis kommer ut innan sommaren. Och där finns även de här rekommendationerna med vad man ska kunna ställa upp med för kvalitet på skopisterna. Det är ju små förändringar man kan leta efter här. Har man en jättestora symptom och kanske inte kan bajsa, då kanske man kan förvänta sig att det är en stor tumör. Men har man bara lite osynligt blod i avföringen så skulle det kunna vara bara små tumörer eller bara små polyper som är på väg till att bli cancer som man ska kunna hitta vid undersökningen. Så den också som gör det här provet och får besked om att det är blod i avföringen. De flesta har inte cancer, men några kommer att ha det. Och då är det jätteviktigt att man verkligen lägger sig vinn om att sköta sin laxering innan undersökningen. Det är jättejobbigt. Jag har själv gjort två koloskopier och det är jobbigt, men det är viktigt för att skopisten ska ha god sikt. Så det är också någonting man kan sprida faktiskt. Det är viktigt. Mm. Utmärkt. Tusen tack. Tack. Varsågod, Marina. Jag skulle vilja ställa en fråga till er. Hur säkerställer ni det här med de som bor i de här invandrartäta områdena? Skickas det här ut på olika språk, eller hur gör man? Och hur gör man med dem som till exempel har förvaltare eller god man? Då kommer ju brevet till gode mannen eller till förvaltaren. Hur säkerställer man det här? Precis, vi gör allt vad vi kan. Och du har alldeles rätt i. Det är ett lägre deltagande i de socioekonomiskt utsatta områdena, det vet vi. Det ligger på ungefär 65%, så det är inte dåligt. Nej, det är bättre inte än 45%, kommer ni ihåg siffran? Ja. Men det betyder inte att vi är nöjda med det. Och vi jobbar ute i de områdena med hälsoinformatörer som är utbildade i det här och som sprider kunskap och information och skriver in i programmet. Så det är peer-to-peer learning. Alltså man pratar med en like som kan samma språk. Sen så dessutom har vi på 1177 har vi en hemsida och där har vi en provtagningsfilm. Och där kan man gå in och där kan man idag välja bland 12 vanliga svenska språk som man kan välja då, och det är även syntolkat, så där har man också den möjligheten. Och länkarna till det här finns naturligtvis med i utskicksbrevet. Vad skulle jag säga nu då också? Jo, sen så har vi också en funktion i vårt IT-stöd så att vi ser de som misslyckas med provet mer än 2 gånger. De kontaktar vi personligen med ett brev. Och där det behövs så tar vi också hjälp av en hälsoinformatör och för att hjälpa till och förklara hur provet ska göras. Många gånger handlar det om att man har missat att skriva provtagningsdatumet, en sån enkel sak. Men så det gör vi.
Sen är det ju på gång med också med QR-koder på kallelsen. Ja. Det har vi börjat i något av de andra screeningprogrammen. Och då kan man ju bara scanna sin telefon, ta en bild och så får man språket på vad ens mobiltelefon är inställd på för språk. Så får man kallelsen och informationen där. Precis. Så där testar vi några av de andra. Det har vi precis börjat med för några månader sedan och faller ju väldigt väl ut. Så men det här finns ju inte en lösning på hur vi ska nå olika personer. Men vi försöker så mycket vi kan och det här är ju ett jätteproblem att det är... ojämlikt deltagande. Ja. Kruxet är ju att vi vet ju inte om den som heter en viss sak har behov av att få information på ett särskilt språk eller om den är född i landet. Nej. Fast den bara är ett namn som inte man tror kanske är precis härkomst eller födelseort i Sverige. Ja. Så är det. Sen det här med gode männen. Mm. De får ju breven och det är faktiskt ett problem som jag tänker mycket på för att det fungerar lite si och så, för det händer faktiskt att personer ringer till oss som har gode man och inte får sina brev. Mm. Så att, där skulle jag också vilja sätta en insats att de förstår att de är skyldiga att se till att de får sina brev. Mm. Men som sagt, breven har man, det är ju så här, de här erbjudandena kan inte skickas annat än till en folkbokföringsadress. Mm. Men har du en särskild utdelningsadress som man har när man har gode man, då kan du bara gå dit. Det är ju säkerhetsskäl till det. Mm. Mm. Hörrni, vi behöver runda av här och nu, och för vi ska ha några minuter till en annan sak här. Men jag vill säga ett stort tack till Lena och Marika. Jag tycker att det är otroligt uppmuntrande och fantastiskt, verkligen. Vi vet att det är en väldigt vanlig cancerform. Tidig upptäckt kan vara nyckeln till bot eller lindring och åtminstone en begränsad åtgärd. Därför är screening ett mycket verksamt medel i sammanhanget. Får jag bara lägga till att man är välkommen att mejla eller att ringa till oss på vår telefontid. Och det finns uppgifter dels i utskicken men det finns också på 1177. Man är väldigt välkommen att fråga. Utmärkt. Tusen tack för det. Jag ska nu lämna ordet till Charlotte och till Marina som tar de sista minuterna här och så lämnar vi övriga scenen. Varsågoda. Mm. Då tar jag ordet. Ja, varsågod. Då har jag sett att vi har en trevlig person i publiken. Ja, vi har många trevliga personer, men jag skulle vilja att Annika Sjövall kom hit. Tack för att vi har fått ta dig från operationsbordet idag med dina kollegors hjälp. Tack så mycket. Jag har sån här operationsmössefrisyr. Det gör ingenting. Det är så här att ILCO delar ut ett tarmcancerstipendium och det här året 2022 så vill vi ge det till dig. Och motiveringen är det att du är alltså docent och överläkare och du har ett långvarigt engagemang för personer med kolorektalcancer. Och du arbetar dels som kolorektalkirurg på Karolinska universitetssjukhuset och dels som processledare för kolorektalprocessen på Regionalt cancercentrum. Och du har även startat en mottagning för bäckencancerrehabilitering vid Centrum för cancerrehabilitering. Och du har under lång tid arbetat för en mer jämlik vård för personer med kolorektalcancer och för ett bättre omhändertagande och ökad kontinuitet inom kolorektalcancervården. Och så har du publicerat en massa forskningsrapporter. Och du är kort och gott en värdig mottagare av tarmcancerstipendiet. Ja, vad bra. Grattis. Tack så hemskt mycket. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga nu. Tack, jag är jätteglad och hedrad. Fantastiskt. Jag säger väl något ord. Jag är lite rörd faktiskt. Ja. Det är inte så ofta jag är mållös, Lena. Nej. Men ja, jag kan bara säga tack. Kampen går vidare. Ja, vi fortsätter med alla projekt vi har för att försöka förbättra kolorektalcancervården från upptäckt till bot, rehabilitering, palliation och allt vad det kan vara. Vi är långt ifrån klara. Tack så hemskt mycket. Tack själv för ditt tal.
Tack så mycket för det. Vi kommer om en liten stund, klockan 16.10, att prata vidare. Och då handlar det om hur får patienterna i Norden tillgång till nya cell- och genterapier. Klockan 16.10. Tack till er som har medverkat i det här seminariet som jag tycker var väldigt lärorikt och väldigt hands-on. Fick mycket att ta med mig. Tusen tack. Tack.